Jag är väldigt hedrad att vara här och att det var så många som ville lyssna på någonting om uttalsundervisning. Helt fantastiskt. Och snart är jag pensionär och återväxten när det gäller forskning på det här området är inte jättegod. Så om några av er är pigga och forskningssugna så ta gärna det här spåret. Jag kanske kan bli bihandledare. Ja, det var det. Jätteglad som sagt och att ni har kommit och att jag fick komma hit. Jag är en sån här person som vars minne är ett minneblott och då får den här PowerPointen styra mig. Men jag har naturligtvis styrt den innan så att jag ska liksom det ska finnas en sorts samsyn hos mig och presentationen. Tack också till lillebror Hasse ute på Lidingö som har gjort ett par små filmsnuttar åt mig som jag hoppas vi ska kunna se så småningom. Det funkar i alla fall för ett litet tag sedan. Jag har delat in mig i ungefär 4 delar och så hoppas jag att de 3 första delarna ska liksom bereda marken för den här själva prioriteringstanken. Så att jag ska prata lite grann om uttalets roll och villkor i största allmänhet. Detta har då också kryddats av att jag spenderade nästan hela sommaren i Kuala Lumpur i Malaysia och funderar på hur engelska fungerar där. Nu sa jag spenderade, jag tycker att jag vill säga tillbringa för att spendera håller på att ta över. Det gör jag med pengar, så vill jag tillbringa mina sommar. Men nu blev det så, jag blev påverkad av den här trenden. Allmän inledning, tankar, citat och så vidare. Uttalat i ett kommunikations- och integrationsperspektiv. Försökt att tänka till lite mer. In- och utlärning av ljudsystem. Lite grann villkoren för inlärning och så för att ge lite inramning. Och som sagt, allmänt sett så finns det alldeles för lite forskning på det här området. Folk i Kanada har gjort en hel del, men då är det engelska och franska och kinesiska och japanska. Och svenska har jag petat lite grann i utkanten bara av ett litet område. Så att jag menar, det finns hur mycket som helst att göra. Yep. Föredraget bygger till stor del på Olle Kjellins böcker. Och jag sänder här med en stor hommage kanske det heter då, till Olle för att han satte igång någonting som gick att använda i undervisningen. Och han håller igång massor med grupper på Facebook då och diskuterar språkinlärning och uttal och grejer. Så att jag är en liten trädgårdspåtare i hans stora trädgård. Jag har snott en liten planta och försöker ha tuktat den lite grann. Så att utan hans förarbetare hade jag inte kommit någon vart själv. Så de rekommenderar jag. Jag rekommenderar också den här sprillans nya boken då på engelska, Pronunciation Myths, kom förra året då. Jag har tagit en del citat och tankar och jag märkte att när jag läste den så fick jag hjälp att formulera en massa sådana här lite luddiga tankar som jag hade själv. Så att skaffa den och gör någon cirkel av den till skolarbetet då. Och sen blev vi ju ombedda att göra det lite interaktivt så här så att jag har väl inte klarat av att ge någon sån här riktigt bra uppgift i förväg. Jag tänkte så här, ibland vill jag låta er prata med grannen bara och tänka på det här som jag just har visat eller spelat upp eller så. Så då får ni vara interaktiva med varandra i någon minut här och där. Och sen så, det som jag säger nu är ju en blandning av intuition, erfarenhet, funderingar och lite forskning. Och skulle någon komma på att det där han säger nu, det stämmer ju inte med det som jag läste häromdagen. Då är det väldigt bra om ni mejlar till mig och talar om att det här stämmer inte med det som jag läste här. Och så talar ni om vad ni läste det och så får jag läsa på och så ska jag svara och se om jag kan förklara mig eller om jag helt enkelt får lära mig något nytt. Så att jag utmanar er då att liksom efteråt. För det är möjligt men det är inte jätteenkelt att ha frågestund så här efteråt med en så stor sal. Jag vet att det har erbjudits mikrofon. Vi får se vad klockan blir och så då. Ja, det var bokreklamen.
Och det baseras ju då också på en väldig massa undervisning och läsning av fantastiska artiklar och böcker i fantastiska kurser över hela landet och andra länder samt samtal med lärare, elever, studenter och andra kloka människor. Tack till er och alla lärare som kommer och lyssnar som jag då har utbyte med i olika sådana här fortbildningssammanhang. Så det är jag mycket tacksam för. Okej. Resurser skulle det ju vara. Så jag försökte anpassa mig lite grann och få in lite grann om resurser. Och den viktigaste resursen här, åtminstone för lärare, är förståelsen för uttalets roll och betydelse. Och då blir det här förståelse hos inläraren och läraren. Men förmodligen är det läraren, ni i de flesta fall, som får hjälpa inläraren med den här förståelsen. Så att ni får liksom vara den som har förståelsen först. Att uttalet är något att bry sig om alls, för det är absolut inte självklart. För en del människor, både lärare och inlärare, är det på något sätt självklart att när jag pratar så bra som jag kan efter mitt bästa huvud, då ska det vara bra nog. Basta. Och har man tur så är det så. Har man otur så är det inte så. Att uttalet något som spelar roll för begripligheten, det är så att säga nu för tiden självklart för mig. Men det är inte för lekmannen och lekkvinnan så att säga alltid i alla sammanhang. Men det är ju helt enkelt så. Jag ska dra lite historier sen från mina äventyr i den stora världen. Och hur man blir bedömd i övrigt. Ni har säkert allihopa läst den underbara tjocka röda bibeln. Vi har andra upplagan av nu där Sally Boyds undersökning står. Sen kompletterad med Bredänge. Där man ser att utlandsfödda lärare i Sverige utifrån uttalet blir bedömda även på andra skalor där man kan se att bedömningen inte stämmer, men att uttalsbedömningen smittar av sig på andra egenskaper. Så att det sker sådant också. Naturligtvis är ingen som gör det säkert medvetet, men det kanske sitter en liten djävul i bakhuvudet, i lillhjärnan, som gör någon sorts bedömning av personens allmänna tillstånd på grund av uttalet. Och efter också diskussioner i internationella sammanhang så verkar det som att för en del så finns det så att säga, det finns infött uttal och så finns det uttal med brytning. Och så finns det liksom ingenting däremellan. Det blir lite mycket Malaysia då exempel, men jag pratade med en lingvist, universitetslektor från Kuala Lumpur i ett sammanhang här i somras eller våras. Och då försökte jag förklara vad jag gjorde i min forskning, det här med kärnegenskaper, att vissa egenskaper i uttalet är mer viktiga för begripligheten än andra. Hon så mycket intresserat på och lyssnade, och sen när jag var klar så sa hon, ja, men man kan nog ändå inte begära att folk ska prata som en infödd. Tänkte jag, okej, det var inte det som var mitt budskap, men det kan vara svårt att kanske komma ur det där att det finns bara brytning eller infött uttal. Det finns ju massor med olika sorters brytningar, även från ett och samma modersmål kan man ju prata med en väldigt fin polsk brytning eller med en närmast obegriplig polsk brytning eller en arabisk eller tysk eller småländsk. Och att utländskheten i uttalet inte är ett problem i sig utan att det är i så fall begripligheten, och detta kommer i citat och nya slides, så det kommer liksom inte undan. Och jag menar, den här presentationen görs ju tillgänglig sen också, det blir en sorts litteratur. Och att olika uttalsdrag är olika viktiga för begripligheten. Ett uttalsdrag kan ju vara vokalkvalitet, det kan vara kvantitet, det kan vara intonation, det kan vara tonande, tonlös som uttalsdrag. Att det behövs mycket övning i perception. Och att uttalsundervisningen behöver innehålla moment som inte liknar naturligt tal. Stora, starka överdrifter kan det behövas för att vissa uttalsdrag ska liksom gå in i örat i någon som inte är van att lyssna efter de dragen. Då räcker det inte med naturligt tal. Jag tänker då ibland på sådana som spelar tennis och sådana som ska åka konståkning. Jag ska nu inte dansa på något bord eller göra någonting sånt här som jag gör ibland. Men den som ska bli konståkare kan inte bara börja öva sig och åka runt hela den här rinken jättetjusigt till musik. Utan de måste göra
nöta på sina treor och åttor och innerskär och ytterskär i det oändliga nästan. Likadant som en tennisspelare måste stå och nöta på sina grundslag så att rätt fot kommer först när de gör en sån där rusning. Man måste alltså öva på saker som inte liknar den färdiga produkten. Så. För att ibland får man repliken från både inlärare och kollegor då att ja, men så där pratar vi ju inte i vanliga fall. Nej, det gör vi inte. Men om vi gör det hela tiden så är det så många som inte kommer att lära sig någon bra uttal. För de hinner inte snappa upp de viktiga dragen. Det var en lista där på förståelse. Sen får vi se om den här resurstanken kan följa med, även om inte ordet nämns så mycket. Och jag har liksom tagit vad jag kan. Ni känner till romanen Röde Orm kanske, kom på 40-talet. Det var munkar som kom och skulle kristna i Skandinavien, skulle döpa alla människor. De levde ett ganska farligt liv. Och så tog det, och dessutom talade de ett hackigt tungomål och tedde sig därför barnsliga till förståndet. Detta är ju en fiction-roman, det är inte någon som kanske har sagt så, men det är så som författaren som väl hade studerat ganska mycket vikingahistoria la till. Så att det där att man blir bedömd utefter sitt uttal kan ju vara något som har varit känt länge, i alla fall på ett intuitivt plan hos många människor. Men jag tycker bara att det är en ganska rolig formulering. Lite gammaldags så där. Den här har jag ju då nämnt redan. Läs den gärna igen. Den är lite utförligare i 2004-upplagan än i 2013-upplagan. Det finns flera tabeller i den äldre upplagan som visar hur den här uttalsbedömningen smittar av sig på andra saker som man då kunde mäta att det liksom inte stämde med de här avsmittade bedömningarna. Skriv och fråga om detta om jag inte förklarar det tillräckligt tydligt. Eller läs den. Så här skriver ett par journalister som har tittat på i Scientific American. New research by University of Chicago psychologists Shiri Levari and Boaz Kaiser suggests that prejudice is only part of the problem. Non-native accents make speech somewhat more difficult for the native speakers to parse and thereby reduce cognitive fluency, the ease with which the brain processes stimuli. And this, they found, causes people to doubt the accuracy of what is said. Det var alltså visat att man blev mindre betrodd om man hade en utländsk brytning. Nu har de ju just där jag satte asterisken, då har de bara tänkt i termerna brytning, icke-brytning. Medan jag säger ju att det finns mycket däremellan. Men just här så verkar det alltså finnas en sorts allmänt fenomen. Det är mycket möjligt att man skulle kunna visa med olika sorters brytningar, alltså inte från olika språk utan olika kvaliteter på brytningar, att man kan bli bättre eller sämre betrodd. Men tydligen så händer det saker. Alltså, det är inte bara begripligheten. Men det som vi kan göra någonting åt är ju framförallt begripligheten när vi undervisar. Men man ska inte skrämma sina elever med att de kommer att bli misstrodda om de inte har jättebra uttal. Men man kan ändå ge dem det bästa tänkbara. Här är en liten klagan då. Från den här boken om pronunciation myths. Jag har liksom bara tagit med den för jag tyckte att den var sammanfattade läget tydligen för engelska. Och då till min glädje så tycker jag att vi är lite längre komna i Sverige. Intresset är lite större, men det stämmer ju till viss del. In summary, research and pedagogical practice over the last two decades of the 20th century, alltså 80-90-talet. Conspired to marginalize pronunciation instruction. The empirical studies of pronunciation learning had a negative message. Language teaching shifted to an approach that seemed incompatible with pronunciation instruction, and publications with a positive message for teachers were based on the author's personal experiences rather than verifiable data. Och den här personal experience, det är så som jag har jobbat och som Olle Kjellin har jobbat. Olle Kjellin hade ju i och för sig doktorerat på tibetansk intonation i Japan innan han var synnerligen kunnig i språk och prosodi och så. Men jag var mera en obehörig SFI-lärare. Så att det stämmer ju att man, det finns jättemycket personlig erfarenhet och åsikter och så. Och att man har, det där gick så bra när jag gjorde sig och så. Men det är jättekul om det kommer lite mera empiriska data som då inte pekar åt fel håll så att säga. Men detta är en sorts sammanfattning då. Och dessa Durwing och Munro är ju de såna här superforskare då.
alla fall Monroe är ju kanadensare, och om jag hade varit mera bättre ut hade jag fått honom som opponent då när jag disputerade, men det kanske var lite lugnare att få Gösta Bruse ändå. Han var väldigt snäll. Monroe hade nog varit mera ettrig, tror jag. Nåväl, det var det. Alltså, så att det, ska vi säga, diskursen kring andraspråksundervisning och inlärning är inte alltid uttalsbefrämjande, kan man säga. Så att det känns som att man är i ett hörn och kämpar på. Men nu är jag glad att så många har kommit till det här hörnet. Av er i alla fall. Som sagt, ni får föra vidare det här. Vad gjorde jag här då? Jo, alltså det var en rolig bild. Scattergun pedagogy. Hagelbösspedagogik i uttalet. Man har en träffbild som är 3 meter bred och 2 meter hög kanske med sin hagelbössa. Och så tar man liksom alla egenskaper som man hittar på det området och säger att det här ska du kunna, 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 det här ska du kunna. Och nu går vi mot mera selektiv pedagogik och vi fokuserar på uttalsproblem som, eller uttalsdrag skulle jag säga. Det ska inte behöva bli problem. Det ska inte gå dit hän att det blir problem som alltså förstör begripligheten. Så jag ska inte kommentera så mycket om denna. Den finns i den här gröna boken. Pronunciation miss. Jag tänkte på det med vi skulle inte ha copyright skyddat material, men om man har en bild med angivelse av källa, då måste det vara okej. Eftersom det skulle filmas det här. Eller så stänger de av filmen när de såg första citatet. Okej. Förutom då den här diskussionen med den malaysiska lektorn, så var jag runt lite grann och försökte köpa saker i affärer och sådär och skaffa mig ett simkort som passade lokalt och så. Och då gick man naturligtvis till en affär där de sålde något märke som hette Hotlink. Hotlink. Det heter då på malaysiska engelska Hotlink. Hotlink. Och jag visste ju att det var fara för slutkonsonanter i ord och så, men jag visste inte att det var sån konsekvent borttagning av slutkonsonanter i ord. Och man kan också se det som olika sätt att realisera slutkonsonanter. Jag kan hoppas komma tillbaka till lite grann. Men då tänkte jag så här, att jag visst, jag respekterar den här personen, men antingen måste jag ha med mig min koreanska fästmö som är van vid den här dialekten, eller så måste jag gå till en annan affär där någon pratar lite tydligare engelska. Så att det finns alltså en praktisk syn på det här med uttal. Jag nedvärderar ingen människa för att den pratar sämre, men jag kan inte handla i den affären för att jag förstår inte vad de säger. Så det var som väldigt praktiskt och enkelt på något sätt på det sättet. Och då tänkte jag då, och jag har läst lite artiklar om engelska som lingua franca i världen, och det ska det ju vara, men om man då hade jag liksom peppat min fästmö som undervisar där också att fråga lite grann om uttal, vad hennes studenter som är engelsklärare ska bli engelsklärare, vad de tyckte. Men av 4 stycken så tyckte 3 att nej, fast jag hade varit där och pratat med dem, så tyckte de uttal är nog inte viktigt i alla fall, och 1 tyckte att det kanske var viktigt. Så att jag menar, om man bara vill använda sin engelska i Malaysia då går det säkert jättebra, för de som talar engelska där är vana vid den här väldigt avkortade, kortstaviga och konsonantfattiga varianten. Men vi andra som tycker att vi kan engelska och kommer utifrån, så tycker vi att det fattas för mycket information och det är staccato. Och då ska ju svenskan, är ju inte ett världsspråk så, men om man tänker sig att Sverige som en mindre värld, då ska alltså infödda svenskar tala med varandra. Det går bra för det mesta. Vissa skånska varianter har jag lite svårt att hänga med ibland, men om jag är tålmodig så funkar det bra. Men det ska ju funka mellan andraspråkstalare och förstaspråkstalare och mellan olika andraspråkstalare med andraspråkstalare. Så det ska ju funka mellan alla dessa sorters talare på ett hyggligt sätt. Så då är det ju bra om vissa egenskaper är gemensamma, så att de behöver inte alls låta likadana, men om de har vissa drag gemensamma, så är det ju bra. Då gör det att man kan ändå förstå varandra bra. Och talet är speciellt för att det förmedlar talarens personlig identitet på ett sätt som inte sker i andra språkliga färdigheter. Så att man, jag menar, när man ger ut sin röst, då är man på något sätt avslöjad vem man är.
Alltså avslöja ett starkt ord, men man är på något sätt, det är en person som talar och den personen är identifierad. Det är inte ett anonymt sätt att lägga sitt uttal liksom här, utan det är plötsligt någonting som blandar in mig som person och det är en identitet. Och det är självklart att det är så, och då blir det så att säga, det blir känsligare, och på grund av att det kräver motorisk samordning på millisekundnivå från muskler, från magen, strup, huvudet, tungan, massor med muskler, käke, läppar, gomsegel och så vidare ska samordnas på millisekundnivå. Det sitter fantastiskt massa muskler och brosk i struphuvudet, alltså som stämmer och spänner och slackar och vinklar stämbanden, så man kan bli alldeles lyrisk när man går in och lär sig sånt. Helt fantastiskt. Och hur puffarna som kommer mellan öppning och stängning av stämbanden tar lite olika väg i strupen ovanför stämbanden, så att varje ljudperiod av rösten ser lite annorlunda ut, och hur man då kan få en naturlig röst och inte bara ett surr. Ja, det är fantastiskt. Nu kommer första uppgiften här då. Prova att säga en svensk sats med felaktig ordföljd. Och sen jämför det med att försöka säga mitt namn på en annan dialekt. Om ni är uppsvenskar på skånska, om ni är sydsvenskar kan ni säga det på norrländska eller dalmål eller göteborgska, kan ni försöka säga mitt namn och se om ni använder, känna efter om ni tycker att ni använder samma del av hjärnan eller om ni kan planera det här på samma sätt eller på olika sätt. Kan ni bara göra det med varandra ett litet tag? Okej. Om vi säger så här. Jag tror att ni kunde planera väldigt medvetet för att ändra ordföljd. Och jag tror att ni behövde jobba lite mer intuitivt för att ändra dialekt. Om ni absolut inte håller med om det kan ni skaka kraftfullt på huvudet. Annars kan vi bara... Någon viftar i alla fall. Okej. Men alltså... Vissa saker som att skriva till exempel, du kan sudda eller radera med datorn. Du kan tänka innan du skriver nästa ord. Du kan använda alla dina grammatiska kunskaper och ta det lite lugnt så att allting blir rätt och så. Eller välformulerat på olika sätt, välja ord och så. När man talar så går det för fort helt enkelt. Då måste du så att säga sjunka ner till en undermedveten planeringsnivå på något sätt. Jag vet inte hur det går till och det är väl ingen som vet exakt hur det går till, men det finns en fantastisk bok som heter Speaking from Intention to Articulation som är tjock och svår, och jag kommer inte ihåg allting i den, men den är bra. Skriv till mig så ska jag ge referensen. Lee Felt heter författaren. Nu har jag pratat om uttalet i ett kommunikations- och integrationsperspektiv, men nu har jag bestämt mig för att fortsätta med det tydligen. Okej, men det här med att, alltså det är klart att lyssnaren ska göra sitt bästa. Absolut ska lyssnaren göra sitt bästa. Absolut. Och kanske det finns en och annan som inte gör det, men jag tror att nästan alla lyssnare i infödda svenska lyssnare gör sitt absolut bästa för att förstå den som har svenska som andra språk, som talar på hackig svenska. Det tar jag nästan för givet, att man gör sitt bästa. Men när man anstränger sig för att förstå, då tappar man fokus från innehållet. Så att ju mer man anstränger sig i sin goda respekterande anda, så att säga, kan man halka efter i förståelsen och tänka mer på hur personen pratar, eller bara man jobbar på med att leta efter de orden som man har lite svårt att känna igen. Så att jag menar, det finns all anledning att folk som ska lära sig tala svenska lär sig att tala det så bra som möjligt utifrån sina egna och andra förutsättningar. Sen finns det en annan liten rolig sak som jag kom på då, att om man talar ett andra språk, då har man ju inte samma förutsägbara fraseologi som man har om man är förstaspråkstalare.
Det gör ju också att lyssnaren kan inte hela tiden fylla i själv det förväntade som ska komma då när man hör att det här är en vanlig fras. Och då brukar det komma de här orden efter. Så att när man liksom mera grammatiskt bygger upp sitt språk och pratar lite oidiomatisk frasering eller ordval, då är lyssnaren mer beroende av den akustiska signalen än om det är någon som har så att säga mera förutsägbara, som jag tror Lena Ekberg kallar för stereotypa yttranden, där man, om man hör två ord bättre än fågel eller tre ord, så vet man hur det ska fortsätta. Och då, om man inte är första språk, min engelska är ju sån då att jag kan inga idiom. Jag använder det mycket men inte särskilt väl, det där andra språket. Men det är då flera saker som gör att om lyssnaren då är mer beroende av den akustiska signalen, finns det ännu mer anledning att uttala det så bra som möjligt. Så alla har allt att vinna på att det blir så bra som möjligt, så tidigt som möjligt. Och jag var så rädd att jag skulle glömma bort varför jag hade satt dit de här asteriskerna här och där. Men så tidigt som möjligt. Ett skäl, det kommer det tillbaka sen. Ett skäl till att en del har onödigt svårbegriplig brytning är förmodligen att man vill ha igång folk att prata tidigare än vad de borde göra. Utan att de borde ta in mer hörselvägen, perceptionsvägen, och få så att säga ljudvärden och få in de här mönsterna. Jag kommer in på det senare när vi pratar om så att säga ut- och inlärning. Fasligt vad tiden går, men det är bra. Jag trodde jag skulle bli klar alldeles för tidigt. Alltså, jag raljerar lite grann här med politiskt korrekta. Det är svårt för lyssnaren att respektera och tolerera sig till en bättre förståelse. Jag har nu jobbat på åtminstone 4 lärosäten i Sverige, så att om jag berättar den här historien från ett av dem och alltid om lärarutbildning, så kan jag, behöver ingen känna sig utpekad, om ingen av inblandade här förstås. Nåväl, jag hade ett gäng lärarstudenter. Några var yngre, infödda svenskar. En var en amerikansk dam i 45-årsåldern som var jätteduktig på svenska. Men hon vill ju verkligen suga åt sig allting när det gällde uttalsundervisning, för hon vill ju bli så bra som möjligt själv och ville liksom inte vara besvårlyssnad för sina lyssnare, utan hon ville verkligen använda det både till sig själv och sen för att kunna undervisa. Och då var det några yngre studenter som sa till henne att nej, du ska inte tänka så. Svenskarna ska respektera dig som du låter med din brytning, så du ska inte bry dig om det där. Och då tänkte jag, då har det politiskt korrekta gått lite för långt. När personen alltså själv hade en stark motivation att lära sig bättre uttal, så kommer någon att tala om att man inte ska ha den ambitionen. Så att, ja, det får man tycka vad man vill om. Jag tyckte att det var att den som verkligen vill bli bättre på sitt språk ska man i alla fall inte hindra eller avråda. Det var det. De här kanadensiska forskarna, nu har jag ingen artikelreferens till det här, men alltså fram till att om man jämför att ha helt infött uttal med viss brytning, vilket språk som helst, så går begripligheten ner lite grann. Det blir lite svårare att hänga med för lyssnaren som är så att säga enspråkig eller målspråklig. Men om man då ökar brytningsgraden allmänt sett, utan att specificera vilka uttalsdrag det är, så försvåras inte begripligheten som linjärt med att man... Det blir inte mer svårbegripligt för att det blir ännu mer brytning, så att säga. Och detta visar att utländskheten i talet är en parameter för sig, och begripligheten och lyssnarvänligheten är en annan parameter. Ja, det är 2 parametrar förstås. Och sen i viss forskning så delar man upp comprehensibility och intelligibility. Så comprehensibility får då vara lyssnarens åsikt om det här är lätt att förstå eller inte. Och intelligibility, då har man faktiskt testat lyssnaren efteråt om de förstod genom att ställa en massa frågor eller låta personen upprepa det som sägs. Så att då har man en sån här liten finstämd skillnad mellan förståelighet, som inte är lika lätt att dela upp på svenska tror jag, begriplighet, förståelighet eller tyckt upplevd förståelighet. Ja, jag har inte några färdiga termer där. Men som sagt, som jag nämnde nyss, så går de hand i hand i någon mån. Sånt där skriver jag då på presentationen för att jag inte ska glömma bort viktiga saker.
Så att här är då en slutkläm från den här gröna boken Pronunciation Myths. Det är inte brytningen som är ett problem utan begripligheten. Och tänk brytning, utländskhet. Så det är inte det. Jag skulle ha stoppat in lite mera exempel på sådant här då, men vi får se. Jag tror inte jag har hunnit med det. Satt på lunchen här och försökte putsa till den. Ja, då kommer vi in på avdelning 3. In- och utlärning av ljudsystem. Så att, ska man uttrycka sig enkelt, så är ett språk ljudsystem i princip en fonemuppsättning, alltså vokal- och konsonantljud. Det är byggstenarna. Sen finns det prosodi, det är språkmelodin, det är temporala, tonala och dynamiska faktorer. Och i svenskan är de egentligen bara temporala, alltså rytmtidsmässiga och tonala, tonens upp- och nedgångar. Det dynamiska, alltså decibelmässigt, så spelar det inte någon stor roll, varken i svenska eller engelska i alla fall. Förmodligen gör det i andra språk med annan typ av rytm. Fonotaxen är då byggnormerna för vilka byggstenar man får sätta ihop med varandra och hur många svarta tegelstenar man får sätta ihop innan man måste ha en röd tegelsten och så vidare. Det är det som är ett språks ljudsystem, ett språks fonologi. Och då finns det delar i detta som är intressanta. Och jag slår vad om att två språk skulle kunna ha exakt samma uppsättning ljud, uppsättning fonem, uppsättning byggstenar, och ändå på grund av fonotax och prosodi vara väldigt, väldigt svåra att lära från det ena till det andra, för att just byggreglerna för de här ljuden är helt annorlunda. Så att det finns ju en konferensserie som heter New Sounds, och den ska då handla om andra språks fonetik och uttals inlärning och så, men jag skulle liksom helst vilja lägga till New Sound Systems hellre, för att de enskilda ljuden, visst, de kan orsaka besvär, men det tror jag är en ganska stor droppe i havet, men ändå mindre problem än själv att de ljudsystemen, fonotaxen och prosodin, byggnormerna och arkitekturen på de här byggstenarna. Ja, alla svenskar kan säga H, eller hur? Eller hur? Kan ni säga snygga hån i de här två, ett arabiskt namn och ett finskt stadsnamn? Varsågod och prova det i en halv minut med varandra. Okej. Var det någon som sa tyskt achlaut, kanske rent av? Var det någon som sa sje-ljud? Eller var alla jättebra på att säga, alltså jag är inte då bra på det här, men Ahmed eller Lahti? Kunde alla det bra? Om man då skulle så säga, vi skulle studera då arabiska och finska, och vi sa Ahmed och Lahti kanske, då skulle ju kanske den här arabiska eller finska läraren dra slutsatsen att de här svenskarna verkar ha svårt att säga H. Det är då bara för att kunna ett ljud är väldigt, väldigt positionskänsligt. Så att vi kan säga H-stavelse initialt. Vi kan säga aha, vi kan säga haha, och vi kan säga oho, och vi kan säga ehuru. Och vi borde kunna säga det här finska sportfabrikatet karho. För H-ljudet är ju där stavelse initialt. Men man kanske inte vet att det är så enkelt som att säga karho. Så då säger man karu istället. Och så glömmer man bort H. Men det är en annan historia. Nu var jag bara lite fräck för att jag kan lite finska. Eller jag kan finskt uttal, jag kan inte finska. Men det kommer upprepas där med positionskänsligheten. Så att, bli inte förskräckta. Kolla runt lite grann om ni tycker att eleverna har svårt med något ljud. Sätt ljudet i ett annat läge. Kolla framförallt initialt i ett ord och se om det är lättare eller svårare där. Förmodligen är det lättare initialt än medialt eller finalt. Men positionskänsligt är det hur som helst. Och det gäller inte bara ljud som sådana, utan det gäller ljudkontraster som sådana. Många, många fler kan ha tonande tonlös kontrast i början av ord, och många färre språk kan ha tonande tonlös kontrast i slutet av ord.
Ni som kan lite tyska, vi som kan lite tyska vet ju att om det står rad och så ska man läsa det på tyska så blir det rat. Och då kan man i tyska så skiljer man inte tonande tonlös i slutet av ord. Ett annat sätt skulle jag säga att man kan, tyskar kan inte säga tonande ljud i slutet av ord, men alltså, det skulle kunna råka bli lite tonande hos någon tysk, men det är just kontrasten då som inte upprätthålls där. Då ska ni läsa Niklas Abrahamssons utmärkta artikel i den här tjocka röda boken som heter då Hyltenstam Lindberg 2004-2013. Vi brukar bara säga röda bibeln vi i branschen. Jag vet inte om ni är så pass blasfemiska ni andra också. Nåväl. Att lära sig nya språk, vi går tillbaka till byggstenarna. De kan vara knepiga nog. Man ska avgränsa dem korrekt från andra språkljud. Olika språk har olika gränser. Gränserna sitter på olika ställen. Så att italienska, eller vad säger, spanska har ju ett sorts e-ljud och svenska har ett e-ljud. Och svenska har ett i-ljud och spanska har ett i-ljud. Men förmodligen så går inte gränsen mellan i och e på samma sätt, på samma ställe. Så att det är många som tycker att vi diftongerar jättekraftigt när vi säger vet. Då tycker de att vi börjar på i och så fortsätter vi till e för att vi diftongerar pyttelite tycker vi då. För att vi passerar ingen kategorigräns i våra öron. Men det gör vi, kanske vi gör i andras öron. I ryska öron passerar vi en riktig kategorigräns där tror jag mellan i och e. När vi börjar på ett lite vassare e och så sjunker vi lite grann. Men då har vi något som kallas för kategorisk perception. Som jag inte hinner förklara nu. Och h hade vi testat. Och fonotax och prosodi kan erbjuda lika många, det har jag sagt förut. Jag far i kring så att säga, men det här är ju min inramning det här som ska hålla lite reda på mig. Vi ska se. De flesta inlärare kan ganska snabbt lära sig att uttala de flesta nya språkljud, men inläraren kan ha svårt att med automatik alltid uttala ett visst ljud med rätt avgränsning till andra ljud i alla de positioner som målspråket kräver. Jag tänkte göra ett litet fräckt snabbt test här då med er. Nästa rad som kommer då, läs den fort och högt. Fort och högt och helst korrekt på engelska. Det är bara några ord. Ja, det låter utmärkt härifrån. Gjorde ni rätt tonande z och rätt tonlöst s i alla lägen då? För att det är alltså fonematisk skillnad mellan s och z på engelska. Och det är väldigt typiskt för oss svenskar och även för mig att inte automatiskt göra rätt. Eftersom då detta inte är en kontrast som finns i svenskan. Men svenskan har ju tonande tonlös i stort sett alla positioner som finns. Men just att det finns en lucka i vårt system gör att vi blir okänsligare då för S. Vi borde ju vara bra på tonande tonlös. Vi behövde bara lägga till två ljud till vårat, annars vi har ju 10, alltså 5 par. BP, DT, GK, JK, VF. Så vi borde ju vara men alltså att automatisera det, att få det sjunka ner till den här snabbplaneringsnivån, det är inte det lättaste. Så krävs det övning och först och främst förmodligen perceptuell övning. Så att inläraren då som råkar ut för ett nytt språk kan bli överväldigad av allt som låter nytt och det kan kännas kaotiskt. Så att man kanske då bara försöker hålla, tänk om jag vill producera i alla fall en riktig följd av ljud. Men det är liksom för mycket begärt att klara av det på en gång. Det här är ju en väldigt kort sekvens på ett främmande språk då. 따뜻한 새 인사를 보내주시고. Vart lite högt där i början, men det är ganska starkt. Jag provar en gång till. 따뜻한 새 인사를 보내주시고. Ja, hur svårt kan det vara? Det var ju bara 10 stavelser eller något sånt där. En kvinnlig variant på samma språk. Det är koreanska då. Men jag menar, diskutera i en minut med varandra. Hur liten bit av det här skulle ni vilja börja med för att känna att ni skulle kunna imitera den på? Eller hur... Hur många gånger skulle ni vilja höra den för att känna att ni skulle kunna klara av det? Varsågod och prata ett litet tag.
Okej. Jag kommer inte kunna få veta alla svar vad ni kom fram till, men jag gissar att ni ville ha lite kortare sekvens än de ni hörde och gärna höra några gånger och gärna få hjälp med så att säga vad det är som är extra viktiga egenskaper att lyssna efter i det här språket, för att om man hör allt på en gång då vet man ju inte vad som är bara kanske en dialektal eller en personlig tusch som den här personen gör, eller om det är en kärnegenskap i det språket. Det kan man inte veta som nykomling. Om man tittar på en tennismatch och inte har spelat tennis, jag är ingen tennisspelare, men jag har liksom intervjuat kamrater och så har jag provat i ungdomen lite grann och lyssnat på folk som kan mer. När man tittar på en tennismatch på tv eller på riktigt så ser man ju folk som springer hit och dit. De försöker springa fram till nätet och de springer fram och tillbaka ut med baslinjen. Och så att säga, vad behöver man kunna om tennis för att få ut någonting av det här mönstret? Eller för att överhuvudtaget hitta ett mönster i det? Vad är det som är viktigt? Är det viktigare att springa fram till nätet, eller är det viktigare att sätta rätt fot fram när man rusar efter en boll och gör en sån där halkstopp när man ska slå bollen? Alltså jag vet inte riktigt. Men när man ser någonting eller hör någonting som består av massa nya intryck så behöver man alltså hjälp med att sortera de här intrycken. Gärna få serverat i småbitar och gärna få hjälp att lyssna efter det som är viktigt. Framförallt för förståelsen. Japp, då ska vi liksom runda av den här tredje avdelningen och strax gå in på den fjärde. Nu ska jag sätta tungspetsen in i högra kinden och så ska jag försöka prata ändå. Och jag tror att det är relativt begripligt även om det låter lite konstigt. Och då ägnar jag mig åt kompensatorisk artikulation. Och det har jag aldrig övat på det sättet. Ja, nu just det här har jag ju faktiskt övat på. Men första gången så lät det precis likadant och då hade jag inte övat på det. Man kan alltså, om man har i sitt huvud då en målbild av hur det ska låta, en tydlig målbild av hur det ska låta, då kan alltså talorganen fixa det och göra efter den målbilden utan att man i förväg har tränat sig motoriskt. Utan då har man bara, så att säga, man har genom perception, och i och för sig har jag många år i vana med den här målbilden. Men alltså talorganen kan då arbeta på ett annat sätt, inte ett helt annat sätt, men delvis helt andra muskler, andra riktningar, andra, bara för att nå den här målbilden. Och det har jag läst mer och mer om på sistone, och jag håller på att svänga om där. Jag har varit mycket inne på motorisk träning för att lära sig uttal, och jag tror på det i vissa fall, men jag tror mer och mer på att hjälpa elever att få in den här målbilden i huvudet utan att behöva yttra sig till att börja med. Och sen så småningom när målbilden sitter ganska stabilt kunna yttra sig. Neufeldt 1977, Gerald Neufeldt, gjorde en undersökning som var helt makalöst fantastisk och som förmodligen inte skulle klara några etiska prövningsnämnder idag. Ett antal yngre studenter, ja, 19-22 år, en grupp skulle lära sig japanska, en grupp skulle lära sig kinesiska, men inte att lära sig använda språket. De skulle öva sig att kunna yttra några fraser som var 4-16 stavelser långa och se om de kunde lura ett antal infödda kinesiska och japanska domare eller bedömare att de själva var infödda. Och då fick de, alltså, de fick absolut inte yttra sig på det här språket, utan de fick göra massor med perceptionsövningar, att identifiera ljud, ljudkontraster, prosodiska mönster, tonmönster. Och de fick till och med bära hårt sittande hörlurar, och om de så mycket som sa ett litet knyst så kom de så här bff, sa det då i lurarna, så det var rena skulle alltså vara plågsamt att säga någonting, så de skulle ta in det här språket utan att yttra sig alls, så de var inställda så där. Och dessutom så hade de sagt åt dem att de var utvalda för att de hade visat sig extra begåvade på språkinlärning vid något test som de kanske hade gjort. Och det stämde inte alls. Alltså de här forskarna, de ljög hejvilt till studenterna som skulle lära sig och till de här bedömarna som skulle, vad som fanns i det här. Och jag tänkte, får man verkligen göra så? Men strunt i det. Det var då, det var där. Men i alla fall, när de hade gjort det här under
18 timmar sammanlagt utspritt på, jag vet inte riktigt hur lång tid det var, men då och då var det. Och på slutet fick de börja härma yttranden, och då fick de härma nya yttranden. Och spelades in, och ungefär hälften i alla fall av de här studenterna passerade som infödda i de här bedömarnas öron. Och de hade då fått skjuta upp produktionen till, kan vi säga, sista åttondelen eller något sånt där av hela den här övningssekvensen. Ingen kan ju säga att ni borde verkligen göra likadant. Nej, men bara det här med att om man har någon student, någon elev som vill vara lite tyst ett tag i början och inte vill säga så mycket på det nya språket, så måste den personen inte göra det. Det finns ju barn också på första språket som inte vill prata förrän de känner att de är säkra. Och så plötsligt så börjar de prata totalt rent efter ett tag. Det har de flesta av oss hört talas om. Så var det med min mormor. Då var det tyska. Så att man hör ofta, vi måste få eleverna komma igång och prata med varandra. Så, men ta det lite lugnt. Tänk efter. Visst, kanske det är bra. Men jag tror att skynda sig och komma igång och att producera på det nya språket är en av de största skälen till en onödigt störande brytning. Att man inte har etablerat. Det finns otroligt mycket man kan göra i språkinlärning. Läsa, svara på rätt och fel frågor, titta på filmer, titta på varandra, följa instruktioner, rita och berätta. Det finns något som heter Total Physical Response, en metod som jag har provat lite grann själv, där eleverna bara gör och hör och ser och tar in massor med språk. Som sagt, jag är inte lärarutbildad, så bryr inte om vad jag säger så, men jag vet lite om perception och inlärning av uttal. Men alltså, ingen vet tillräckligt mycket om detta, men jag plockar bitar här då. Nu går vi över till de här kärnegenskaperna. Vi har 7 minuter eller något sånt där, 8 kanske. Bannert, som höll på mycket med det här från mitten av 70-talet, Robert Bannert, han tyskfödd, gick tyvärr bort 2010 här, forskade både i Umeå, i Stockholm och i Lund. Skrev så här då 1984. Many attempts have been made to improve pronunciation when learning a foreign language, and in these attempts, linguistic correctness has been the guiding principle. It seems, however, that hardly any consideration has been given, as hardly any consideration has been given to the native listener's problem of understanding foreign accent. Vi har ju redan, så att säga, diskuterat de här delarna, men det här var bland det första kärnegenskapsyttranden som finns i det svenska inom forskarvärlden. I och för sig så är det lite intuitivt det här också. Men där skymtade fram prioriteringstanken och kärnegenskapstanken. Och det är fortfarande ett område i sin linda. Det är lite färskt, så det är därför som jag vill uppmuntra, om ni är forskningssugna så gå gärna in i detta. Jag ser att många är avsevärt mycket yngre än vad jag är, så att jag blev ändå doktorand när jag var 49, men så det var lite sent. Men jag tyckte det var jättekul ändå. Och Bannert har gjort försök 1980 och 87 med svenska som målspråk. 1980, och där så var det mera spela in massor med material, och sen så satt han då som tyskspråkig och en skånsk fonetikprofessor och bedömde hur mycket detta gjorde åt förståeligheten. Det skulle de kanske ha skickat ut mera till en infödd, lite större lyssnarpanel som fick bedöma det. Men de började i alla fall att jobba på med det här. Och sen så 87 gjorde han något som jag tror jag kommer till alldeles strax. Och Jennifer Jenkins, hemmahörande tror jag i Storbritannien, rätta mig om jag har fel så småningom, hon tittade på det här och spelade in mycket kommunikation mellan andra språktalare på engelska, som försökte utifrån det tänka att ta fram vad är det här för, vilka sorts fel är det som orsakar att, vad heter det, communication breakdown eller interaction breakdown. Och började titta på det. Finns intressanta artiklar, men det skulle ha gjorts mer, och det är liksom också ett lite tentativt försök utifrån ett lite för litet material. Sen så började hon göra någonting annat. Kjellin kom ju med sin gröna bok först i A4-format med spiralrygg 78, och jag fick den i min hand i januari 79 av min chef, som tyckte att det här kunde väl titta på lite grann. Då förändrades min undervisningsvärld helt och hållet.
Och då hade jag ju bara 1,5 års erfarenhet dessutom. Och så hade jag läst 20 gamla poäng fonetik, det tror jag gjorde någonting till. Detta är inte baserat på forskning, men jag måste ta med den i alla fall eftersom den innehåller väldigt mycket prioriteringstankar. Och där tar ju han fram hela prosodin som starkt prioriterat område. Sen har jag gått in och skalat bort lite toner från det där som jag ska visa snart. Bannert spelade in någon andra språkstalare som sa i samhället, och skulle svenskar lyssnare upprepa detta, och en del sa då i sin helhet, någonting som alltså stämmer med den betoningsmönstret som det var i samhället, och en del sa till exempel utan tv. Sen fanns det lite tveksamheter i hur den där artikeln är skriven sen, men det var dessutom kunde de sen göra om den här uttalet på digital väg så att det blev i samhället, och då de som möjligtvis hörde fel då, de gjorde i alla fall fel som var i samma betoningsmönster. Så att betoningsmönstret verkar spela stor roll för hur vi svenskar så att säga hittar ord i vårat mentala lexikon. Jag har rotat i mitt avhandlingsarbete mellan 2002 och 2008, så rotade jag lite grann, men jag ska komma tillbaka till det. Det var egentligen bara att mitt sammanslående av betonings- och kvantitetskontrasterna i svenskan på något sätt kan samköras i undervisningen, och att det inte finns någonting som säger emot det. Det var väl ungefär vad jag kom fram till. Nyligen så har Åsa Berlin i Göteborg och jag gjort ett lite större experiment där man finner att om man så sabbar betoningskontrasten och byter ut det mot en annan. Alltså det är inte så att man kör raket, utan man måste ju ta ett ord som inte blir ett bra ord när man vänder på betoningen. Så att om vi säger att det här är en flaska, så skulle det bli om man säger flaska istället då, eller något liknande. Och det här är ett papper, så att man inte liksom bara, de här minimala paren kan ju ställa till det. Men om man bytte anden och anden intonationen då i orden, då gjorde det inte alls så mycket åt begripligheten. De fick alltså säga, är det här ett riktigt ord eller är det inte ett riktigt ord? Och då var det mycket oftare ett riktigt ord när man så att säga sabbade ordaccentkontrasten. Ja, kärnegenskaper, kriterier för dessa. Jag hoppar över det. Så tittar vi på, ta en halv minut att titta på den här tabellen och se om ni tycker att ni begriper den och prata med någon intill er. Jag försöker samla ihop hela svenskans ljudsystem i detta. Okej, hoppas det. Jag måste gå vidare. Till vänster är det prosodin i sina tre kontrastiva delar. Till höger är det vokalljud och konsonantljud. Och där finns det ju inte någon mera kontrasterande del. Men då har jag stoppat in fonotaxen där och lite assimilationer och annat smått och gott som händer med de enskilda ljuden. Man tänker sig en julgran som inte är pyntad, då kan vi likna den vid en utländsk brytning som är fullt begriplig och inte störande. Här är en pyntad julgran. Den kanske innehåller drag av en lokal dialekt, intonation, snygga ske och tje-ljud. Och så, och kan vi säga, perfekt, knappt märkbar brytning. Här är ett gäng pynt. De ligger på golvet i en stor hög och gör ingen nytta alls. Så då man kan inte ha dem till någonting bra. Det finns ingen gran där. Så att vi säger att nu betoningskontrasten vet vi är avgörande för att man ska bli förstådd. Intonationen, alltså ordaccent 1 och 2, anden och anden, vet vi att det spelar ingen roll hur man blir, om man blir förstådd. Eller det gör ingenting åt förståelsen. Och konsonanterna vet vi att de gör mer åt förståelsen. Det kan jag inte hänvisa till någon forskning, utan det blir mer beprövad erfarenhet. Kanske att längden får vara med på det där prioriterade hörnet. De kan i alla fall väldigt väl användas tillsammans i undervisningen, oavsett om båda är lika starkt prioriterade eller inte. Men i alla fall så vet vi. Så att om man slår ihop, nu vill jag bara visa vad brorsan har gjort. Det har varit lite bråttom här. Så här ser det, fungerar det på svenska. Det här är några svenska stavelser. Alltså, om man trycker på en svensk stavelse, då blir den lång. Och den förlängs inte på vilket sätt som helst, utan det är ett visst ljud, den här tjocka bokstaven då, som blir
lång i det ordet. Och så finns det ju... Det här är några andra stavelser. Man har blandat ihop tidigare. Okej, okay, jag ska skynda mig till slutet. Accent 1 och 2 säger man, okej, okay, det här måste vi jobba mycket med för att det är svårt. Men då blandar man ihop svårighetsgrad med angelägenhetsgrad. Och det är väldigt tråkigt. Vi bara hör på lite vacker dialekt som absolut inte skiljer på anden och anden. Har man betydligt större förutsättningar att klara motgångar och avsiktliga eller oavsiktliga missförstånd? Okej. Okay. Om man kan sjunga utan accent 1 och 2 och en präst som talar så här på en enda ton hela tiden blir väl förstådd även om det låter lite konstigt. Men där är också den tonala kontrasten bortsopad. Okej. Okay. Så här blir det då. Konsonanter prioriterade över vokaler. Vokal- och konsonantduration prioriterade över vokalkvalitet. Det här är mitt förslag på prioriterade områden och icke-prioriterade område. Och här är en litteraturlista och ni ska ha stort tack för att ni lyssnade.